Intresset för käpphästar växer sig allt större här i Sverige. I Finland så anordnades mästerskap i käpphästridning förra året. Och Sverige har hakat på. Vi har med oss 13-åriga Livia Larsson på FaceTime nu som har tillverkat massor av fina käpphästar och också anordnat en helt egen kupp i just käpphästridning. God morgon Livia. Berätta, varför är det så kul med just det här käpphästar och käpphästridning? Ja, men god morgon. Jo, jag tycker att det är så roligt eftersom att det finns ett så stort utbud av så många olika aktiviteter som man kan hålla på med. Dels så får man ju vara väldigt kreativ i och med att man skapar massa hästar. Sen så är det ju väldigt bra motion också eftersom att man får rida väldigt mycket. Men det bästa är nog den härliga communityn som man är en del av. Ja, men hur går den till då, Livia? Hur träffar ni varandra? Är det liksom, är det i klassen eller hur möts man? Nej, eftersom att det är en så udda hobby. Det finns ju liksom till exempel inga i min klass som håller på med just käpphästar. Men det är via Instagram som man möter sina vänner. Och på tävlingar också. Vilket är roligast då? Att tillverka och göra de här käpphästarna eller att tävla? Nej, alltså jag kan faktiskt inte välja. Men jag älskar själv att tillverka hästar. Det tycker jag är väldigt roligt. Men Livia, om du skulle få välja en riktig häst då, eller en käpphäst? Och det är också svårt val. Nej, men jag skulle kanske välja käpphästarna faktiskt, över hästarna. Hur många hästar har du i ditt stall, om man säger så? Du är omgiven med av ganska många, ser vi. Ja, i mitt nuvarande stall har jag faktiskt 15 stycken. Det är helt otroligt, Livia, att du har gjort alla de här hästarna själv. Och jag vet också att du tycker om att göra dem lite så att de har någon skada. Så att till exempel barn som har skador ska känna att en samhörighet med dem. Hur tänker du kring det? Jo, men jag tycker att det är väldigt kul. Alltså jag går min egen väg. Jag känner att jag tycker att det blir för tråkigt med bara en massa vanliga hästar. Så jag har tagit ett steg längre och börjat göra fantasihästar och hästar med väldigt unikt utseende och karaktär. Wow. Du, en fågel viskar i mitt öra att du fyller år väldigt snart. Önskar du dig fler käpphästar då? Nej, faktum är att jag tror jag har för många. Ja, och jag vet att det finns en stor andrahandsmarknad. Du säljer de där hästarna för mycket pengar. Ja, det går att sälja för ganska mycket. Eftersom att det är så pass mycket arbete som liksom går som det tar att göra. Liksom. Det är en svår process om man kan säga så. Livia, jättetack för att vi fick prata med dig. Du är så begåvad och stort lycka till nu med din käpphästskridning. Du får komma till studion och visa alla dina fina hästar någon gång också. Och grattis på födelsedagen någon dag så här i förskott. Tack så mycket. Hejdå. Hejdå.